Så den enda svar jag ser är vi som är här, vi är ju på något sätt väldigt uppsjungna på de här områdena som vi pratar om, och jag tror vi alla liksom längtar efter ännu mer argument och ännu mer bevis för att tillgänglighetsperspektivet, tillgänglighetsfrågorna gynnar ju alla typer av användare med alla typer av behov. Och därför ska vi nu få två på rad inspirerande föredrag, inspel från personer som beskriver hur tillgänglighet, vad tillgänglighet betyder för dem och hur man kan jobba med det perspektivet. Och det, vår första talare, hon är journalist och föreläsare, och hon blev också Sveriges första blinda filmrecensent och har det coola namnet Blind Chick i P3s morgonpasset när hon recenserar film. Hjälp mig att välkomna Anna Bergholtz. Anna reser sig upp. Anna har ett långt ljust hår. En blåspräcklig lång kjol på sig. Känns ju lite speciellt, Anna, att få moderator till en som också själv ofta är moderator. Men idag är du föreläsare. Ja, idag är jag det. Och det känns väldigt tryggt att ha det. Viker upp sin käpp. Föreläsare också. Ja. Och din namnskylt är där bakom, men du har ju också sagt att du gärna delar mer av din kontaktinformation sen. Du är en väldigt social person med ett extremt stort nätverk, så det har du lovat att göra. Ja, absolut. Scenen är din. Tack. Anna står ensam på scenen nu. Hej allihopa. Hej, vad roligt att vara här. Jag heter alltså Anna Bergholtz och... Nu höll jag på att säga, vad kul att se så många här. Det gör jag ju inte. Men att vara blind, det handlar ju väldigt mycket om att använda sina andra sinnen. Jag känner ju närvaron av alla är här. Men ett sånt här knep som jag brukar ha, det är ju min hörsel. Så kan alla klappa händerna? Alla klappar händerna i den här salen med väldigt god akustik. Så det låter som 10 000 människor. Och det är ju så här tillgänglighetsknäpp. När jag är ute och föreläser och modererar för att höra hur många som är i publiken och var ni sitter. Kan alla klappa händerna som brinner för tillgänglighet då? Lika många händer. Det är ungefär 100 människor som sitter härligt. Här. Härligt. Och det gör ju jag också. Det är därför det är så himla roligt att få vara här. Den här lilla stunden som jag har tillsammans med er nu, då ska jag dela med mig lite av mina erfarenheter och ge er svar på frågan varför tillgänglighet är ett roligt måste. Och så hoppas jag inspirera i vinster och möjligheter kring tillgänglighet. Vi är ju ungefär 2 miljoner människor i Sverige som har någon form av funktionsnedsättning, synlig eller osynlig. Och jag som är blind, jag skulle faktiskt hellre vilja beskriva min blindhet som en funktionsvariation. För jag tycker att vi alla människor varierar i funktion oavsett vem vi är. Och det kan ju till exempel vara så att ibland så är jag som är blind bättre på vissa saker jämfört med någon som är seende. Som till exempel när jag står här och föreläser, jag slipper ju så här stå och titta i mina papper. Jag läser ju med fingrarna. Väldigt bra, stor fördel när man föreläser som blind, tycker jag. Men oavsett, liksom, vi varierar ju funktion alla vi människor, men vi lever ju i ett samhälle och i en värld där normen är att se och att inte ha en funktionsnedsättning. Och en förutsättning ju för att alla ska kunna delta på lika villkor, det är ju såklart tillgänglighet. Och tillgänglighet, det behövs ju för att ingen ska utestängas. Jag brukar själv säga det att jag har blivit blind i rätt tid. Jag var 24 när jag blev blind, det är 14 år sedan. Ja, för mycket har ju hänt när det gäller tillgänglighet. Tittar vi tillbaka i tiden, när man till exempel skulle läsa en talbok, ja, då fick man släpa omkring på x antal kassetter för att kunna lyssna på den där boken. Idag så laddar jag enkelt ner en liten ljudfil som jag stoppar in i min dator eller i någon spelare eller i min mobiltelefon. Så det har ju hänt väldigt mycket på det digitala området. Vi har ju också en annan lagstiftning idag jämfört med förut.
en lagstiftning som ställer krav på tillgänglighet och som också ställer krav på att tillgänglighet, det handlar ju faktiskt om mänskliga rättigheter, så att vi alla ska kunna delta i arbetsliv, fritidsliv, utbildning och i samhället i övrigt. När miljön som jag rör mig i och produkterna som jag använder är tillgängliga, då upplever jag att jag känner mig välkommen och viktig. Jag känner mig delaktig och inkluderad. Jag känner ett oberoende och att jag är självständig. Helt enkelt så känner jag en enorm frihet. Och nu ska ni få höra lite hur den här friheten kan se ut i min vardag. Så jag ber alla er att blunda. Så ska ni få följa med på en liten resa här. Blundar ni? Böj ner huvudet mot knät. Ja. Nu ska ni få höra. Då har vi ljudklippet nu. Varsågoda. Min vardag med tillgänglighet. Och vad hjälper med att starta en ljudfil från datorn? Talande veckarklocka. 600. 600. Alarm av. Talande termometer. Temperatur 12,8 grader. Inne temperatur 24,6 grader. Personlig service i affären. Hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Bra. Jag ska bara få saker. Ja, absolut. Ja. Vad vill du ha? Bär. Finns det blåbär eller? Ja. Är det ekologiskt eller vad? Det finns på våra böcker. Det där var icke. Talande matvåg. 165 gram. 205 gram. 325 gram. Digital syntolkning. En man som heter Ove. Han ställer sig framför flyttlasset. Vad håller du på? Lite mer. Va? Det undrar jag, men han är inte klok. Det är förbjudet att köra bil i det här området. Men du kanske inte kan läsa svenska skyltar nu. Är du blind kanske? Är det jag som kör? Hej, trevligt att träffas. Patrik heter jag. Tar inte Patriks hand. Du får heta Musse Pig om du vill. Men om du tänker backa, då måste du ju svänga åt motsatta hållet och titta i backspeglarna. Utrop på tunnelbanan. Voice over i mobiltelefonen här på Facebook. Maria Johansson läser till Ängelholm från Bromma Stockholm Airport. En timme. Stockholm. Friens. När jag först vid incheckningsdisken 45 minuter före take-off inser att jag bara bokat biljetterna men glömt att därefter kontakta flygbolaget för att ange att jag har rullstol som ska med och att jag behöver bärhjälp för att komma ombord. Rodnat ansikte. Ansikte som skriker av fasa. Och den fantastiska personen bakom disken. Ja, jag ser att det saknas men lägger till det nu. Trevlig resa, flinande ansikte med normala ögon. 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 Ledarhund. Före. Rakt fram. Sök dörr. Det är bra, kom igen. Kom igen. Sök trapp. Och före. Färgindikator för att exempelvis sortera tvätt. Men använd inte färgindikatorn till att kolla hårfärgen. Brun, kaffe, brun, orange, karamell.
karamellfärg. Och kära någon. Nej, karamellfärg. Jag tar på andra sidan. Mörkgrå. Oh. Jag bara blir gråhårig. Ja. Vi ska se. Så kan det se ut ungefär i min vardag. Med tillgänglighet. Och det är en enorm frihet. Men det finns ju såklart väldigt mycket kvar att göra när det gäller tillgänglighet. Mycket saker man skulle kunna utveckla. Och skulle jag få önska lite så skulle jag önska mig en självmålande nagellacksmaskin. Ja, det är min sambo som målar mina naglar idag, vilket han tycker är så där roligt. Det blir också ganska dyrt eftersom han alltid vill ha dyra nagellacksmärken, för han tycker att de där lite billigare varianterna går inte att måla med så bra. Så en självmålande nagellacksmaskin, eller varför inte en förarlös bil? Det håller ju på att tas fram nu. Och tänk, brukar jag tänka, vad skönt det skulle vara att slippa beroendet av färdtjänsten som inte funkar så där jättebra. Någon av er i publiken som skulle kunna tänka sig en självmålande nagellacksmaskin? Det är kanske fler som tycker det är jobbigt att måla naglarna för det är snyggt. Ja, förarlös bil då? Men det är ju ofta så med tillgänglighet att det är nödvändigt för vissa, men det är ju bra för alla. Ni känner ju säkert till både fjärrkontroll och engreppsblandare. Det är exempel på produkter som från början togs fram som hjälpmedel för personer med funktionsnedsättning. Och jag tror inte att det är någon som kan klara sig utan en fjärrkontroll eller en engreppsblandare idag. Med tillgänglighet så kan man vinna mycket, bland annat leva upp till mänskliga rättigheter. Men det handlar också om att kunna öka lönsamheten inom ett företag och få fler kunder. Och jag ska ta ett exempel på det här med lönsamhet och få fler kunder. När jag blev blind så var jag 24 år gammal. Det här är ungefär 14 år sedan. Och jag hade under flera års tid använt mobiltelefon, precis som många andra. Det var tryggt och det var ett enkelt sätt att kommunicera på. Och på den tiden så var det ju sms och att ringa som gällde. Men när min syn försvann så försvann också möjligheten för mig att använda mobiltelefon. Mobiltelefonen var nämligen inte tillgänglig. Det fanns inte, ja, som ni hörde, en sån här voice-over-funktion som jag har i mobilen idag. Det enda som i stort sett var tillgängligt på mobilen var en taktil femma uppmärkning som brukar vara standard på olika tangentbord. Vad jag fick göra det var att jag fick spela in alla telefonnummer som jag hade som var viktiga på ett fickminne. Och sen så fick jag leta i det här fickminnet varje gång jag skulle ringa till någon. Och så fick jag spela upp telefonnumret och så fick jag knappa in det i telefonen och ringa. Och ni kan ju tänka vilken tid det tog. Och det krävde ju också att ljudmiljön var ganska lugn där jag stod och skulle ringa det här telefonsamtalet. Men ganska kort efter att jag hade blivit blind och inte längre kunde använda mobilen så kom ett särskilt program som man skulle kunna installera i telefonen för att använda tal då. Men det fanns en hel del nackdelar. För det första så var man ju tvungen att köpa ett separat program och stoppa in i mobilen. Så det kostade ju extra. Och sen krävde det att man hade en speciell telefon. Och skulle man uppdatera sin telefon så var det inte säkert att det där talprogrammet hängde med. Och det dummaste av allt, att gick telefonen sönder, ja då försvann ju också det här talprogrammet med telefonen. Det var inte bara att byta till en likadan telefon. Så det funkade att använda mobil, men det var ganska klurigt. Och så kom snacket. Sen om de här smarta telefonerna. Snart så skulle man ju kunna röststyra mobiltelefonerna och det skulle finnas en pekskärm. Mobiltelefonerna, de här smarta, de kom också. Och jag minns så väl att det var stora rubriker på nyheterna om att nu kunde också döva personer använda telefonen som alla andra. Jättehäftigt. Men jag tänkte ju, men hur ska jag som blind kunna använda en telefon med pekskärm? Men det fanns ett företag som hade tänkt på just det, nämligen företaget Apple. Det känner säkert många av er till. De hade tänkt ut det här och hade stoppat in en voice-over-funktion som ni hörde här i det här ljudklippet.
Och det finns ju med i deras produkter idag från allra första början. För de menar på att det ska inte behövas några särlösningar, inga särskilda program, utan alla ska kunna använda produkterna från början. Det finns också förstoring och diverse andra tillgänglighetsknep i de här telefonerna. Och de hade ju också bestämt att vi gör det tillgängligt från början, för att det är alltid dyrare att fixa tillgängligheten i efterhand. Och det här är ju såklart, tycker jag, väldigt smart tänkt utav Apple. För de förstod ju potentialen från början att få kunder över hela världen som har synnedsättning eller andra typer av funktionsnedsättningar. Så ja, ni kan ju tänka så många de når och har nått ut till under de här åren. Och det kallar jag ju lönsamhet och att öppna upp till fler kunder. Idag skulle jag inte kunna leva utan min mobiltelefon. Är det någon av er som kan det? Min iPhone. Jag gör i stort sett allt på den, precis som alla andra. Och jag kan nog säga det att jag nu kommer också vara Apple trogen som kund. För de tänkte på mig som en viktig kund från allra, allra första början. Att tillgänglighet är lönsam tycker jag är en ganska enkel ekvation. Jag kan ta ett litet kort exempel också på det när det gäller fysisk tillgänglighet. Jag och några kompisar, vi skulle gå på krogen och hamnade först på ett ställe där det visade sig vara trappor inuti krogen ner till dansgolvet. Jag hade en kompis med som sitter i rullstol och som gärna dansar i sin rullstol, men det går ju inte så bra om man inte kan ta sig ner till själva dansgolvet. Så vad gjorde vi? Jo, vi bytte till en annan krog där det var tillgängligt överallt att röra sig med rullstol. Och det här blev ju såklart den första krogens, den otillgängliga krogens förlust, medan det blev den andra krogens, tillgängliga krogens vinst. Det finns också kommunundersökningar som visar på att tillgänglighet är lönsamt. Där man har tittat på att hur kan vi spara pengar och samtidigt ge våra medborgare information. Och ja, såklart att se till att bygga en webb som är tillgänglig för alla. Att de medborgarna då kan hitta den här informationen själv. Med tillgänglighet finns också en annan aspekt jag vill lyfta. Varför tillgänglighet är ett roligt måste. Med tillgänglighet så kan man också öka mångfalden på exempelvis en arbetsplats. Vi vet ju idag att mångfald är lönsamt. Och mångfald handlar om att ta tillvara på alla olika människors kompetenser och styrkor. Även personer med funktionsnedsättning. Och en förutsättning för det är ju för mångfald då på riktigt fullt ut av alla olika typer av människor. Det är ju tillgänglighet. Och ett exempel på när tillgänglighet blev väldigt viktigt för mångfalden, det var när jag 2004, jag pluggade till journalist och fick en praktikplats på Sveriges Television i Göteborg. Man skulle göra ett nytt program som då hette CP-magasinet. Det här programmet, det skulle handla om funktionshinder. Och här efterfrågade man just mångfald och kompetens kring funktionshindersfrågor. Vi var tre stycken som med synliga funktionsnedsättningar fick jobb på den här redaktionen med CP-magasinet. Men vad hände då när vi kom till SVT-huset i Göteborg? Ja, toaletterna fick byggas om för de var otillgängliga. Mina kollegor som använde rullstol kunde inte komma in där. Datasystemet, det visade sig att det kunde jag inte använda alls, för att man hade köpt in ett system som inte var kompatibelt med mina hjälpmedel. Det tog ungefär 2-3 veckor och en massa särlösningar innan jag kunde jobba ordentligt. Vilken slöseri. 2-3 veckor av min arbetstid och vad jag skulle kunna bidra till redaktionen. Och tänk om man hade tänkt tillgängligt från början. Ja, lite avslutningsvis då ska jag sammanfatta. Vad vi kan vinna med tillgänglighet.
Ja, vi lever ju upp till mänskliga rättigheter. Det gör att ett företag kan bli mer lönsamt och nå ut till fler kunder, få fler kunder och öka kundnöjdheten. Vi kan också öka mångfaldet och få mångfald på riktigt. Vi ökar ju konkurrenskraften och kreativiteten också. Och kan få inkluderande organisationer och med tillgänglighet blir vi också mer hållbara. Så ja, jag har gett lite svar tror jag i alla fall på varför tillgänglighet är ett roligt måste. Och jag vill avsluta med att ställa frågan, vem har råd att inte vara tillgänglig? Tack. Anna Bergholtz avslutar och får applåder och får också en liten rolig sak att, med punktfrisyr. Du har också gett oss idén till nästa innovationstävling, alltså olika typer av nagelmålningsinnovationer. Jag har massor mer idéer. Nej, men alltså också, jag blir så inspirerad av oss som jag tror att är möjligheten också med de digitala, den digitala tjänsteutvecklingseran där det faktiskt är ganska enkelt idag att utveckla digitala tjänster. Det är ju att de digitala tjänsterna blir som ett raster ovanpå andra tjänster där jag kan välja den tjänst som så att säga passar mig och mitt behov. Och det kommer finnas en flora av tjänster. Det är ju det som PTS innovationstävlingar också handlar om. Att vi får fram fler typer av tillgänglighetslager, om man kan kalla det för det. Mm. Mm. Och att de som utvecklar dem har samma verktyg över hela världen. Att det är så pass enkelt idag ändå att utveckla tjänster jämfört med 10 år sedan bara. Mm, det är så hoppfullt. Ja, det gör det. Det gör och det. Du ska också få en sån här figur. Din har då orange mohikanfrilla. Oj då. Om din sån här färganalysapp. Ja, det vet man inte vad den säger. Jag är inte gråhårig. Och sen är den röd med svarta prickar. Och så låter den lite grann. Ja, tack så jättemycket. Stort tack för inspirationen, Anna. Tack. Tack. Anna får hjälp att komma ner ifrån scenen. Det är kul också den här mobilfria dagen. Vi pratar om ett exempel som också är